Clinton klarade sig, oväntat många republikaner friade. Miljögifter i grundvattnet, Simrishamn skakas av miljöskandal. Magdalena Forsberg het i kylan, silver i skidskytte-VM idag. Nyheterna 22.00 och sporten 22.30. I extravaganza möter vi Tom Hanks och Meg Ryan. May I ask who you are? No. En kärlekssaga på internet. Du har mig. Regina Lund tar oss med till sjön. Du ska inte komma med några falska beskyllningar. Hans Wiklund recenserar aktuell biorepertoar. Hör vad Susan säger om Julia och vad Julia säger om Susan. Och en fullständig genomgång av vad som egentligen hände på filmgalan i extravaganza lördag 11:30. If you can't tend to your own planet, none of you deserve to live here. När verkligheten har blivit sjuk och makthavarna främlingar. We can change in the air, the temperature and the whole ecosystem. Är det riskabelt att veta för mycket? Och att lita på någon? I honestly do not know. Charlie Sheen i science fiction-thrillern The Arrival. Söndag klockan 9 i TV4.